Ska du snart skriva en roman? Men du är inte säker på vad du vill investera all din tid i? Kanske har du massa olika projekt på gång? Kanske vet du inte alls vad du ska skriva? Häng med här så får du några ingångar. Men innan vi börjar, ta och prenumerera! Då är du med oss i varenda avsnitt. Så missar du inte nästa avsnitt heller! Då är det dags! Så. Du ska skriva en roman. Bra! Och att skriva en roman, det tar ungefär ett år, det kan ta två år, det kan ta fem år, det kan ta tio år. Så det är en stor investering i tid att skriva en roman. Därför är det bra att hitta ett projekt som får igång en, som man tycker är kul, som man vill jobba med varje dag. För att skriva, det är att skriva varje dag. Och läsa också, läsa kan vara en del av skrivandet. Glöm inte det. Men tillbaka till det här med ingången. Var börjar du någonstans? Det bästa är som sagt att det ska vara någonting roligt och kanske har du en idé om det här ska jag skriva om. Kör! Men är det så här att du har några val att göra eller att det står helt stilla. Då ska du få några knep som du kan hålla dig till. Vi börjar med yttre faktorer. Vi kan börja med Tänk om. En gammal känd beprövad metod i amerikansk storytelling. Eller what if? Du kan rada upp massa meningar som börjar med Tänk om, tänk om, tänk om, tänk om och så fyller du på dem. Tänk om en läkare är rädd för sprutor? Va? Eller, tänk om man kan ladda ner sina drömmar? Hur skulle det bli? Där har du redan två stycken ganska intressanta ingångar. Eller, du kan ta två berättelser som du gillar och mixa dem. Du kanske till exempel gillar Lukas Modisons eh, Tillsammans. Och du gillar att läsa Hundraåringen. Ja, mixa de två. Vad blir det för berättelse? Eller du kan börja i genren. Du vet inte vilken berättelse du ska skriva men du är fascinerad av att läsa sjange. genre, till exempel urban fantasy. kanske du tycker jättemycket om. Eller du gillar chiclet. Ja men Skriv i den genren och ta reda på vad som inte har skrivits i den genren tidigare. Det kan vara en genväg. Som David Chase gjorde när han skapade Sopranos. Hur är det om maffiabossen har en familj, har ett familjeliv som också är lika betydelsefullt som hans maffiaaffärer? Han har en fru som har en egen storyline. Han har två stycken barn som också får storylines. Nu ska vi köra igång med första övningen och då ska vi utgå ifrån Tänk om. Jag har inlett några meningar med tänk om, tänk om, tänk om. Och du ska helt enkelt fortsätta på de här meningarna. Tänk om en fastighetsmäklare plötsligt börjar... Tänk om ett nyfött barn egentligen kan... Tänk om en fotbollsmatch steg för steg förvandlas till en... Vi kör på övning två direkt och nu ska du kombinera två olika stories. Jag har lagt fram den ena storyn och du bara lägger till en annan känd story och ser vad det blir när de kombineras. Om du kombinerar Star Wars med så får du Om du kombinerar Breaking Bad med så får du Om du kombinerar Harry Potter med så får du. Men där har vi letat ganska mycket i det yttre. Men vi har inte letat så mycket i dig. Så det gör vi nu. Och när du ska leta i ditt inre, en sak som är bra att göra, det är att ta fram penna och papper, eller en laptop, eller en iPad, eller vad du än har för någonting, och skriva. Börja med att skriva ner vad du brukar drömma om. Och vet du inte vad du drömmer så börja anteckna dina drömmar under en månad. Ha papper och penna bredvid i sängen. Och vilka tv-serier tycker du om att se? Vilka avsnitt av de här tv-serierna brukar du se om? Och anteckna också vilka böcker du gillar. Och gärna de böcker du gillar att läsa om. Vilka serier brukar du läsa? Att du läser det här och tittar på det här, det säger någonting om dig. Det betyder att det är det här du ska skriva om. Här finns det någonting som är viktigt för dig. Det är inte en slump att du drömmer de här drömmarna. En annan sak du kan göra för att leta i dig är ju att tänka, vad är du expert på? Du kanske har jobbat i kriminalvården i 35 år eller du, du kanske har varit arbetslös i sju år. Och det enda har du har haft är ett skitjobb på ett lager. Ja, men Det kanske är det där du ska skriva om. Du är expert på det där. En annan sak som du kan utgå ifrån är att vi var lite inne på det för någon minut sedan. Det du brukar läsa. Om det är en berättelse som du läser om och om igen eller det är en tv-serie som du ser om och om igen. Eller ett avsnitt som du ser om och om igen. Skriv en fortsättning på det. Du kanske ser om och om igen för att det behövs en fortsättning! Skriv en fortsättning men skriv den med egna karaktärer. Ingen kommer se att det där är en fortsättning för du kommer forma det på ditt sätt med ditt temperament och dina idéer. Och det sista jag ska säga, vad är det? Jo, imitera! Imitera en författare som du gillar. Om det är en författare som du läser om och om igen. Då finns det någonting där som är du. Så att Imitera! Ta den här författarens röst, börja där! Och det är samma sak här. I och med att det här är en del av dig, det är därför du fascineras av det, så kommer du göra det till din röst. Du behöver inte vara orolig för att någon ska tro att du har, du har plagierat. Nej, du imiterar. Det är en helt annan sak. Du imiterar för att hitta din röst. Sen kan man ju säga att din röst, finns det verkligen en röst? Finns det ett, en stil att skriva? Nej, det finns det nog inte. Det, det är eh, som en översättare sa till mig, det här med att hitta sin röst, det är lite som att det är lite metafysiskt, som man tror att det finns någon röst där som man ska hitta, liksom, som ligger där framme. Så är det naturligtvis inte. Man kan ha helt olika stilar i varje projekt man har. Det viktiga är att det är kul. Då var vi klara med att försöka få igång en roman. Hoppas du gav dig någonting. Och gav dig någonting så ta och bolla någon idé mot mig om du vill. Min mailadress står här nere. Och lycka till med romaner.